Tjenare, tjenare! Men boxing är boxing, eller jag kanske ska säga mukbang, mukbang! Ja! Dr. Oetker, my pizza slice. BFF, beef pepperoni. Viff, mozzarella. 2,5 minut i mikron i 800 watt. Och, ja, det är en stenugnsbakad pizza. High in protein, 17 gram. Ja, det blir spännande att se vad det här är för någonting. 17,90 kostar den och den väger bara 140 gram. Alltså det är inte prisvärt. Nej, det är alldeles för dyrt för så liten vikt. Det säger jag på en gång. Men det blir spännande att se om den är god. Jag har gjort en boxing på en sån här pizza tidigare av en annan smak. Men det här var ju lite roligare smak skulle jag tycka. Men det blir spännande att se vad det här smakar. Så jag choppar in den här i mikron och sen blir det provsmakning, provsmakning. Ja, då var den värmd i mikron. Ska vi se om vi lyckas fiska ut den här. Utan att den fastnar i påsen här. Men jag förstår inte att det ska vara så svårt att konstruera en påse det inte fastnar i. Även det är minuspoäng direkt på det. Nej, hopplöst det här. Ja. Nej. Nej, det ska vara så. Nu. Ja, och lite pizza är ju kvar i påsen naturligtvis. Alltså. Ja, det är ingen höjdare på det där viset. Nu då ska vi se. Ja. Så ser den ut i alla fall när jag lyckades få ur den här påsen. Ja, det blir spännande att provsmaka i alla fall. Får vi väl se då. Hur den känns. Ganska luftig deg i alla fall. Så det är överdrivet mycket smak på de här. Den här pepperonin. Det var, jag vill säga att det var väldigt mild smak på den här. Hade ju kunnat smaka lite mer kan jag tycka. Ja, jag har varit lite besviken faktiskt. Jag trodde det skulle smaka mer. Och prismässigt, nej. Tre av tio. Om jag inte skulle tänka på storleken eller priset att den är dyr med tanke på storlek
då kanske jag skulle kunna ge den en 4, men alltså det är under medel. Och sen en dålig förpackning dessutom som det fastnar i. Nej. Jag får nog provsmaka någon som är större Dr. Oetker framöver och jag ger den betyg och se om det är bättre. Men om de är små, nej. Det också kommer det att komma några till eftersom jag köpte alla sorter som fanns. Så det kommer väl att komma två till efter den här. Men, ja. Som sagt, dålig förpackning, högt pris, liten vikt, inte så mycket smak. Nej. Det var ingen höjdare. Ja, ja, kul att pröva något nytt i alla fall. Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!